jäklar vad roligt att man fick hem den här lite rackaren. Kugghjulet som saknades, eller ja, det fanns ju ett på maskinen, men riktigt trasigt. Det var ju så, jag körde en vertikalskärning hos en kund och det var ett dolt brunnslock i järn, och när vertikalskäraren eller färdsskäraren kör rakt igenom så skadades ju det här kugghjulet. Men nu har vi en ny och jag har bytt i maskinen, så äntligen. Jag sa det tidigt skede i år att man kan vertikalskära gräsmattan en gång i veckan. Och det var ju tanken att jag skulle göra det. Men så har jag stått still nu i 6 veckor på grund av ett kugghjul. Inte alltid roligt det här med frakter och så. Men nu är det ju dags då äntligen, och gräsmattan behöver ju verkligen få en omgång med vertikalskärning. Det jag tänkte visa var egentligen så här, att det finns olika typer av vertikalskärare, och ja, alla produkter eller alla tillverkare har ju sina egna grejer. Men här har ju Alet en Verticutter, alltså här är ju då en standard vertikalskärare egentligen då. Den har ju då 15 såna här knivar som skär igenom gräset och jorden. Den kallas då Verticutter. Sen har de även då en färdsskärare eller färdscutter. Och den är ju lite mer grövre. Har då egentligen 8 knivar som då skär lite djupare, och sen när den är lite större i själva kniven så rycker den upp lite mer av gräset. Och just det att det heter en färdsskärare, det är ju det att den går ju så pass lite längre ner i gräslagret, och då får man ju upp det här döda gräset som finns där, med den här mer bara skär gräset. Det är 2 olika typer, och jag tänkte att vi kör en remsa eller 2 remsor kanske bredvid varandra, och så kan vi ju se vad skillnaden är mellan de olika, och kanske lite mer om vart och hur man ska använda de här. Så att vi monterar i Verticuttern i Aleten, så kör vi med den. Och det ska egentligen bara vara att skicka in den. Så. På med uppsamlarbågen. Så. Frågan är om man kan köra uppsamlare utan uppsamlare. Vi skiter i den. Vi kör utan uppsamlare, så ser vi hur det ser ut. Bra. Ja, det är en väldigt stor skillnad mellan de olika kassetterna och vad som händer efteråt, eller vad som händer när man kör med olika. Som sagt, vertikalskäraren, alltså Verticuttern som den här är ju alltså
den ska skära genom gräset egentligen. Alltså, och då blir det ju inte så mycket som den river upp. Visst, självklart kommer jag riva upp lite grann, men inte alls lika mycket som en färtsrivare eller färtsskärare gör. Och det är ju det att den är större i bladen och den går djupare, och då får den upp mer, alltså hela gräsplanter och ja, dött gräs och allt möjligt. Och även liggräs. Vi kan kolla. Vi kollar här. Det är ju lättare att se det från andra sidan när man har kört. Här har vi. Här är alltså färtskäraren. Och man kan se att den gör riktig åverkan på gräset. Alltså den skär djupt ner i jorden. Och man kan även se att liggräs och annat som man inte har fått upp innan, det sliter den upp. Så att det kan man klippa av nästa gång man kör då. Fungerar också väldigt ypperligt att köra med en sån här innan man gör en översådd. Då får man fram väldigt mycket bar jord. Och fröna får bra kontakt med jord helt enkelt. Verticuttern då, alltså vertikalskäraren. Man ser små linjer i gräset. Så den här är mycket mildare mot själva gräset. Och man kan ju avgöra lite granna var spåren har gått. Men den är väldigt mycket mer försiktig. Alltså den bara skär. Ja, det är 2 olika typer av tillbehör och utrustning. Och tanken är väl det att jag ska köra med vertikalskäraren nu en stund framöver. Alltså varje vecka egentligen, som jag skulle ha gjort från början innan kugghjulet gick sönder. Men det är ju liksom, ja, man får ju ta det som det är. Nu har jag delen, nu kan jag liksom köra på detta, så då tänker jag en gång i veckan i alla fall. Så får vi se hur det ser ut. Ja, så att det är bara ladda och köra. Tre överfarten gjordes, eller har gjorts. Och ja, självklart så kommer det ju upp dött gräs och allt annat också när man kör med vertikalskärare eller verticutter, vad man nu föredrar att säga. Och så ställer ni säkert samma fråga som många andra så här: varför ska man då vertikalskära gräsmattan? Alltså, varför är det nödvändigt att ens förstöra på det här sättet? Och det är så här är det, att vertikalskärning, det är ju egentligen det bättre för gräsmattan. Alltså du skär av gräsets utlöpare, och med det så blir gräset tjockare, och som sagt då så får man även ut en del dött gräs och ogräs och ja, allt möjligt som nu ramlar med. Så därför är det viktigt att man just vertikalskär sin gräsmatta, i alla fall någon gång per år, för att förtäta gräsmattan och få bort dött gräs, och alltså gör det svårare för ogräs att etablera sig helt enkelt.
Ja, det blir ju riktigt bra. Nu är det lite uppstädning med Hondan. Det blir ju ganska mycket gräsbös och sånt över som lägger sig på ytan som inte hamnar i uppsamlaren. Och resultatet är ju riktigt bra. Man ser alla små linjer, alla skärningarna. Och om man går ner på marknivå här. Oj! Om man går ner på marknivå här så ser man ju att den får ju upp en del dött gräs och den får ju upp en del liggräs som man inte kunnat få upp med gräsklipparen. Alltså de har liksom växt i själva gräset så här. Så det är jättebra, och då kör man ju med sin gräsklippare och så tar man ju och klipper av allt det här som sticker upp, så får man ju en bättre och tätare gräsmatt helt enkelt. Riktigt bra. Ja, jag ligger ju några veckor back här nu då. I och med detta att den här delen som inte kom. Men det är ingen fara. Det kommer funka ändå. Riktigt nice. Tack för att du var med och tittade. Superskoj att du var med till slutet. Och ja, vi får se vad som händer i nästa video. Och jag hoppas verkligen jag ser dig där också. Ha en skitbra dag, så kör vi vidare. Här då.